Dort. Två. Kör. Då har vi dem iväg i dagens 12:e lopp. Nummer 1, Algunens James. I ledningen därefter 2, Jungens Glittra Lippo S. Längre ner har vi 4 Mormors Pansar för en galopperande 5 Mytos. Därefter 7 Fakilla. Men där framme invändiga 1 Algunens James. Under press från nummer 2, Jungens Glittra. Ja, det är en liten kort galopp där för nummer 1, Algunens James. Då är det 2, Jungens Glittra som leder. Har skaffat sig ett par längders ledning för det. Diskvalificerad nummer 3, Lippo S, Britta Lönner. Med varvet hem till mål 2, Jungens Glittra. För 1, Algunens James. Därefter 5, Mytos, 4, Mormors Pansar. Därefter 7, Fakilla och Tejas Silverticka. Lite längre ner finner vi nummer... Diskvalificerad nummer 8, Oton, Maja Hansen. På väg ut på sista bortre långsidan med nummer 2, Jungens Glittra. Uppe som andra nu nummer 5, Mytos. Invändigt ena 1, Algunens James. Längre ner där har vi 4, Mormors Pansar och 6, Teja Silverticka. Men det är fortsatt 2, Jungens Glittra som leder på väg in i sista sväng. Jag har ett par längder ner till nummer 5, Mytos. Tredje häst, 6, Teja Silverticka. Men med treåringen kvar till mål, nummer 2, Jungens Glittra. Har ett par längder fortsatt till nummer 5, Mytos. Tredje häst 6, Teja Silverticka. Det är dessa tre främsta handlar om invändigt och först fortsatt 2, Jungens Glittra. Som andra alltjämt 5, Mytos. Men med 50 meter kvar till mål så kommer vi få seger för nummer 2, Jungens Glittra i sulkin Tova Olsson.